psykologbesök på Kry går till så att det första besöket som man har är en bedömning. Och då går man tillsammans med sin psykolog igenom vad de här problemen består av. Och det gör man för att man ska kunna hjälpa till på bästa sätt. Och är det så att man kommer fram till att det här är någonting som man behöver behandling för, då kommer man kunna träffa samma psykolog flera gånger. Och mellan gångerna så får man övningar som man ska göra i sin vardag så att de här besvären ska bli bättre.